Ja. Hucko. Mad Dog. 357 Ghost Pepper. Den här är småstark. Tror den ligger på 500 000 skor. Någonstans där. Jag tänker bara köra. Luktar... Jag har ju smakat den här förut, men den är... Inte den här mängden som blir nu. Luktar skitskönt. Chili och liksom... Rökesmak. Tar man inte jävligt. Oj, oj, skål. Min hjälpreda kisse rätt ner i kameran. Ja, den här är faktiskt småstark. Vinäger, chili, cane juice, vad det nu är. Ghost pepper, alltså butt. Oh. Habanero, vitlök, lök, piri piri. Och kryddor, vad det nu kan vara för något. Det är ondska förstås. Ja. Ja, det tog slut på utrymme i kameran. Den här är jävligt nasty. Men den är jävligt god. Det är lite småvarmt runt, men... Typ... Tungrädande kolen i början. Men jävligt, jävligt god. Mad Dog Ghost Pepper. Vad fan heter de här? Ashley Food heter de just. Som gör de här. Rekommenderas om man pallar lite trycka i såsarna. Den passar jättebra med till exempel köttfärssås och såna grejer. Man behöver inte vräka på. Så får man schysst smak och rätt bra värme. Jag ser inte fram emot nästa sås, ska jag säga. Den är ett snäpp till upp från här. Det är bara att köra på det. Hej.